lånat på eget. Så vi behöver nog inte ha något sådant. Ja, det har vi gjort. Ja. Får med lite. Då vet jag. Vad bra. Tack så mycket. Hej. Ja. Toaletten måste jag kolla av sen också. Så Jan, tar du växeln och svarar? Gör du inte? Jag trodde du skulle fixa det. Får jag låna det? Ja, det finns faktiskt. Ja, det Det kanske hänger på sådär. kaffe också. Ja. Ja. Ordnar ni fika eller? Ni ordnar fika? Ja, kiosk, då ska ni också ha. Ja, jag har fixat här till. Nej, vi kan få lite kaffe sen. Ni bara så. Hon sa igen. Men jag såg ju när ni åkte från parkeringen. Ja, och sen då? Vi har varit... Det var en sväng till Fredrikstad. Oj, Det är så mysigt med såna här toaletter. Det är sån här skogskänsla. Låses de här på nattetid eller? Nej, det är nog ingen, det finns inget sånt. Ska kunna göra det? Ja, inte jag. Kanske någon sån här parkskötare. Får inte kissa på natten. Vi gör sådär. Det står avstånd så sa jag inte det. Ja. Ja, de har gjort bara en bit och det blir där borta. Sen har man väl... Jag ska kolla hur det ser ut här. Kom igen, så jag. Jag vill läsa en saga för dig här. Det var ju en lite lustig grej. Där. Här är någon fältflora. Jag kan väl läsa om diverse blommor här. Så kan vi förhöra Robert om hon kan det. Det går ju bra för dig att köra med den där. Ja. En i alla fall. Jag hämtar det. Ja. Kanske. Ja. Ja, det gick ju där med. Ska inte ner i den där gropen där som är. Ja. Ja. Det går nog. Måste utmana ödet lite. motor menar jag. Nu är det riktigt haj på det. Ja, ska vi driva på han har det. Nej!
Det går alla stå där och titta. Är det ett assistansbolag eller? Inte fan nu då. Vi får nog byta bolag sa jag.